Hey man, let's go. Okay. Core super. Just. Jag sa inte där. Vi skulle räkna att vi skulle göra det. Det blir bort. It's fine, Fríði. Så maknar så är han valt att det räknar. Quick. Go over here. Crush your ass. Som så inte. Finns det? Det är liksom normala gameplay. Crush your Det ass. är cinematic kamera. Så var det skiftet. Go over igen. Oh. Go over igen. Tar du vapen? Ja, så inte pink vapen inte där. Men jag tar mig shit jag fattar det att jag vill helst koncentrera mig kvar i köre. Så måste det inte i vapnen. Så ska skicka det. Shit. There, shut up man. Detta vinner vi dagsmatcher. We have another vibration in spell. Jag vet. Akkurat det spelet som inte mining vi har vibration i. Jag körde av utlandsspel. Yes. Jag smakar på kora superkött och jag och bara Drink it in. I've patched into their security Stick on feed it. on myself. Take a look. What are we looking at? Small joint, not much security. Staff won't give a crap, especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking how to turn this into a screenplay. Han kommer hacka så här. iPad. Yeah. We want box number 167. Yeah, it's right on the highway with good access. That works for you. You can get out quick, but it'll also work for the cops. Speed up their response time. Car. Okay. We've seen what we're gonna see. Let's go to the garment factory. Oh, det var omgående When you kor. hit the bank, you're gonna need to hack into its security system. I've written a neat Ska little vi hacka program nu? that'll do most of the work for Vill you. du But hacka? it's probably Ja, a ja. good idea Hackar är if you spännande. familiarize Skit i yourselves början. with it. You. Inte ett annat län nu. I've sent it to your phone. Det här är en Take it for a update. dry run, keep your hands Ja, alltså det är bara tid att Wet det. run won't be a disaster. Oh. Dags man spela Snake. Snake! Ja, det är rätt ljus. Jag kan försikla då. Man ska styra den så ner så ska man inte räcka kanterna. Men det är större utan heter det. Nej, utan det här man ska äta den här. Hur ska telefonen ringa nu? Så inte van. Nej, coach. Jag har skruvat färdigt på den. Ja, så vaknar. Can't get anything done. Nej, ja. Respect. Fria. Det Where är was I? respekt för mig. Oh, yes, the room. The page is setting up Okay, this so- board on which you will plan your scores. You'll use it to set out all the prep work you need to do, select your crew. Han långt skriva sig kött. Score should be split Va? up. Så att du kött och skriva i allt. Crew Också tjej. score. But only one person Det är räknar can spaltet, alltså så hångt till några mynt upp så släcker värre, alltså nej som värre är den, men Blow me. alltså samma mynt som Bite Beaver. Ganska update långt just. You're only gonna need one thing. Och den mynten är ju inte bara mynten en rockstar teknik. Armored I känner bil. car instead of getting one legitimately and leaving a Alltså nice sen, long alltid det trail hänt to där the jag front kommer i door. sträcknar och då får jag bara ur. Ja. Ta en förut. Som saker. Hey, here's your board. Good. And when you're ready to move on the car, Har vi just det första? over it. Study the Ja. plan. Det är aktivt Tick trätt off och så the häst. list. You must Så be hype. methodical. This isn't just a Det första är bara förfärligt, man bara kör runt hitcha. Other- Nej, jag vet inte. Cashew. Bara liksom kläder. Vi kan casual. Ja. Du kan bara äta som. Mask? Ja, okej. Vilka vulkaner. Alltså jag tror det. Vad fuck är det? Det är som jag nu. Det är vilket min strarme. Illuminati! Man kan skifta stil. Gud, det är så djupt. Please kill me sen drar jag mig. Ok,
Okay, let's go. I'm Vad är ready. bilen runt resten? Jag må in. Ska vi bruka en tøy eller gott? Jag lärde lyckas en bil. Ja. Nog slugga mycket kan bil man är i. Bara sån kläder men paper bags. Det är hyped. Ja. Let's go. Så just a look ut resten. Jared. Vi kan ha det då. Är det bara test som analyze? Men det samma här resten. Ja, vi fucking ser vad här. Hello? Can you hear me? I'll be here to talk you Så through all gott. these jobs. Jag kommer till att köta när man går färdigt. Oh, yeah, the car. Okay. Oh shit. Vill Vi du fick gå- ett platt med Janne. Parking lots Ja. for scores. They're into extortion, credit Vill du fraud, gå? stolen Vi cars. ska gå. Jag vill ha sån där bil. Det kostar ju snyggt. I'd expect Jag ska köpa en neckties så. them to be paranoid. Tror nog rattlan att något första häst. Car in the hands of anyone who doesn't Kan man inte göra det samma på den där? so be careful. Jo, men det är delay alltså. Jag ska bara spamma då. Ja, ja. Men så kan man spela nästa och så då nästa på samma sätt. Det är 5 häst. Ah! Då visste jag bara hur snyggt bete du kör den. Remember, you can do this however you like as long as Du är en häst, equip. Ah ja. they'll clock you. And Vi har kört i masken va? choice Ja, how ja. Jag körde med på det. they're meant to be on the top level of this garage on the north side. So, I see two ways of doing it. You go up the north ramps, Alright. get them hard and quick, or you go up the south ramps, get in position, and try to get the drop on them. Så kan man koka kött i det. Do it however you like, as long as you get it done. Klarar vi. And Han har gått bort bra. no one looking for you, so put on masks before saying hi. Ah! Han sätter ju press några bilar. Jag vet inte om det press sin bil. Ah, det lyckas inte. Du inte gå där. Ja. Ah shit. Grön. Men... Shit, armen just ner. Rakt i han. Nice. Okej, du kan släppa köra. Snär? Ja. In. Fyr bara med. Nej, okej, kan gå för att han fick någon showter att komma fram med dig. Spär ut det bredvid. Om han inte, vänster. Bring it to my garment factory. Kordialt när du. Damage the cars. Shit, det kan inte köra. Can't rob a bank in a wrecked car. Så riktigt köra. Gott, jag tror jag parkerar så många bilar. Ah shit, Jeremy kommer här. Han har blivit. Ja. Oh shit. Fríði, Jeremy kommer här flippar ut. Det är riktigt höj. Ja, så är det. Sherman är där? Ja, alltså jag var inte med. Ja. Jeremy är spelen genial. Nej, men jag spelar inte via att min Jeremy. Stoppa. Vad snackar du på? How's it driving? I don't want to call this an idiot-proof heist car. Fuck you. Limit to some people's Skickligt kraftigt bild den här. very fucking dumb to let the cops catch you in one of these. Sätt mig ut Jeremy. Traction, lightweight armor that shouldn't compromise performance. Hell of them, bro. This is the one for us. Somebody's hacking my screen. Det är så riktigt. Oh, what the fuck? Shot flares. Flares! Woo! Kan vi träffa Tire Fríði? Exhaust on that Vi klarar det. flying along the road. That's on you. How you doing? Spec points. Going to meet you under the bridge near the factory. The score's coming together. Gott gör Fríði, du visar akkurat kan vi det då. Jag tror bromsar kör där. If you think you can get away from the cops in a wrecked car, go ahead. Crash it. Nu kom det åt. Okay, I'll look after this. Let's Vi go. bara en fucking tvillingar. Lycka. Du bara tatuering. Det här är nästan månader. Ja.
Oh my god. Det är så skott ut. Let no! Kanske inte är så... Nej, det är så röjt. What the fuck? What's wrong with you, man? Au! Fríði. Oh, jag ska inte sparka dig nu. Du fucking dräp mig nästan, bre. Hey, please, no. Please don't do it. Fisk det var det, bre. Kanske då? Säker, stand jag spelar. Ja, här. Au. Nej, nej, nej! Vad kör det där? What's your problem, man? Just look out. Fucking tvillingar! Du bag. Ikke dog on. Joking. Det kan man ju bilda över det också. Shotgun. Jag tänkte inte kan det så. I know. Ja, det är bara framöver. God, du snackar longer. Framöver! Ah! Good job. Jag hade bara skippa allt det där fucking cutscenes, det är fucking det mycket. Alltså videon. Jag ska inte göra en sfär, det är irriterande. Det var halkigt. Det var min första för så jag vet inte. Man kan skippa köra runt hvis man är klar att ha ett fyr. Come on, man. Ja, alltså att göra setup things som man kan göra tränas för. Ja, men fan man Great job. Oh my god. Great job. Det är perfekt. Sherman Jamar. Det var också perfekt. Det går ju natter. Jag ska hacka. Ah, men jag hade det. Svingt. Okej, känna fram nu. Jag är not inte är den. Känns fram nu. Okej, nu känner jag. Jag bara skunda mig. Jag inte köra mask nu. Nej, slonko. Jag var faktiskt inte gärna från att köra någon nu, men ganska. Det blir en awesome. Ja. Ja, kostar det Annik. 12 miljoner. Man kan köpa en sån här 8 sort armor. Men jag vet inte just det. Det typ det. Så hur ska jag väck för cops? Förtäll då nu. Jag kör snacka bre. Han säger han är finns ju en fotbolltimmen där veckor. How are we gonna do that? Sätta så där. Så kan så där. Shut up. What? Okay. Time to open the vault. Take out your phone and trigger Yeah. the door. That's fucka yeah. Put on a mask. Oh shit. Put on a mask if you haven't already and get in. Ska jag köra in? Jo, det Out ska the jag inte. cameras, quick. Allt fast någon är siktat down. Live to the LSPD if you don't shut them down now. This ain't cool. Det måste show down det. Show det ett down. Alltså show det tatt med det men. Ta kamera ut, Fríði. Ska jag inte? Kamera. Vi ska ta kamera ut. Oh ja. Tack shit, jag glömde jag säga. Kamera väck. Okej. Okej, jag kom häfna vän nu.
Okej, jag har det sista. Okej, vi får ut bild nu. Är det bild nu? Ja. Exploderar! Så, kör bara fram. Oh my god! Shit! Hade kommer microphone någon. Det Ja, så inte långt placera där. Oh shit! Det är nära bara gator så du kan leda till att krascha mer på timmen. Ja. Det är något rätt. Du kan skåra på inte mitt. Det är rent över det kanske. Fixa det här. Kött då. Ja, det är det. Det var ju slow action som ett gångt nio. Kan bara börja det. Kanske ska det? Första. Okej, ett av det. Är det här? Ja. Okay. Oh my god, they're awesome! Ah, come on, man. Yeah! Oh my god, they're awesome! Yeah! I got the fuck it all awesome. Vad det här? Stämligt. Tänk där. Det var också gott. Ja, det är en mat du kan väcka för. Glömde kameran, det var så klar på det. Hört det sa kamera, men det också tar faktiskt fast det gör. Det är rätt dots också. Åh, det var kamera. Daddy's out drinking. God, du får nick bara pengar än det nu. You proof for that. I need the money, bro. Skilta tomar pengar och räknar. Hey, for first time that wasn't bad, but don't get clingy. Länge. Ling. Platinum. Du får ju platinum att du först var gold. Damn, jag får nick pengar. Ja, jag tror att jag fick allt det där. Okej, cool. Du får nästan plus till att först för du spelar på piano. Ja. Ja. Elite Challenge. First time Yeah, bonus. Yeah! Så klax det? Nu är jag inte. Nu är jag tusen. Åh. Level up! 3000. Fick du nu? Ja, jag fick bara 3000 för det. Ja, 3000. Håll 3000. Ja, okej. Sådana Jag där. gråter nu. Yeah! Ja, men det är the bästa celebration ever. Kling! Öl. Att det tar pengarna jag brukar till. Oh ja. Ja, man. Jag ser, man. Och så vänder jag att det är bra. Ja, man. Jo! Ja, skit. Jag vet inte. Jag kan ta en film med. It's fine. No! Nej, för you know! No, Knippe! Crazy motherfucker. Oh my god. Det var perfekt. God, du är... Jag är faktiskt en god person nu. Du varst. Vi är ändå för en god person. Oh my god! Jag måste växa där vid. Deserve it.